4, 3, 2, 1. Start 40. Vänster 5, 60. Vänster 4, minus 40. Och höger 3, 80. Sen höger 3 plus. 60. Vänster 4 plus kinks 80. Kort vänster 5 minus till höger 2 minus i vägskäl. Easy dike ytter öppnar. 40. Öppen vänster 1. 40. Kort vänster 4 plus. Litet krön. 60. Öppen höger 1. 120. Höger 5, 50 och höger 5 minus till vänster 4 plus. 120. Vänster 5 minus 50 och vänster 5 minus smalt till höger 4 till vänster 5 minus 50 och vänster 5 minus i kort höger 3 plus. Till vänster 4 minus, höger 5 minus över krön 30 och höger 2 plus i vägskäl 60. Vänster 5 minus som nyper 80 förbi vägskäl. Höger 4 minus till vänster 3 plus 40. Höger 4 plus som öppnar 60. Vänster 3 minus över krön 60. Öppen vänster 1 till krön. 50. Vänster 4 mellan räcken 60. Höger 3 30. Vänster 4 smalt 80. Öppen höger 1 efter den 30 och vänster 2 plus 50. Kort vänster 5 60. Vänster 5 till höger 2, don't. Till vänster 4 minus. Till höger 4 och krön i vänster 5, 50. Och vänster 5 minus överlyft som nyper 2 plus. Till kort höger 3 plus 50. Kort höger 3 plus 50. Höger 4, 80. Och öppen vänster 1. I tvär hårnål höger i vägskäl. Don't. Ska jag vänta. Till höger 4 minus 100. Krön 60. Vänster 2 plus smalt. Till höger 3 plus. Öppnar lång. 80. Vänster 4 plus 120. Vänster 4 plus 120 här. Vänster 2 plus 60. Krön 50. Krön och 40 och höger 4 minus 30. Höger 4 minus. Vänster 5 minus 40 och easy höger 4 som nyper 1 i vägskäl. Don't 60. Höger 6 över krön. 50 och vänster 2 minus överkrön i vägskäl smal 300. Höger 6 över lyft vid träd 80. Kort höger 5 minus till vänster 6 överkrön 60 och öppen vänster och öppen hårnål vänster plus som nyper 80. Höger 4, 80. Vänster 5 minus, över lyft, smalt. Till höger 4 minus som nyper över krön, trångt, 60. Vänster 6, 80. Krön till easy, höger 4 plus över krön som öppnar över lyft, 60. Vänster 4 som nyper minus, 30 och lyft. Till höger 4 minus 80. Vänster 4 minus 50. Höger 5, 50. Vänster 4 minus som nyper något över krön 80.
Höger 5 minus, de öppnar över krön 50. Höger 5 minus 120. Litet krön 400. Mål krön 100. Ös på. Ös. Krön 100 och så vänster 4 vid skylt.